Halloj, vi ska prata om islam och dess grunder. Först ska vi börja med grundfakta, därefter går vi igenom tron på Gud, Koranen, Mohammed, vanliga regler och vi avslutar med moskén. Så grundfakta. På bilden här ovanför ser ni en världskarta och överallt är det grönt. Det betyder att muslimer finns över hela världen. Det är alltså en världsreligion. De mörkare områdena här ovanför är ju där muslim är en, eller islam är en majoritetsreligion. I Finland finns det cirka 60 000 muslimer och landet med mest muslimer i hela världen, det är Indonesien. Islam har cirka 1 500 miljoner anhängare. Det gör islam till den näst största religionen i världen. Den grundades på 1600-talet efter vår tideräkning i början och den grundades av Mohammed. Koranen är den heliga skriften och, den heliga byggnaden kallas för moské. Man tror på en gud, alltså det är monoteistisk religion. Och viktiga platser är Mekka och Medina. Mekka kommer upp på bilden där och Medina kommer upp på bilden där. Vi fortsätter. Tron på Gud. Man är alltså monoteist. Man tror alltså på en gud och den här guden heter Allah. Allah är egentligen gud fast på arabiska. Så kristna som pratar arabiska kallar också Gud för Allah. Ni kan pausa bilden nu. Om ni vill lära er att skriva Allah. Jag brukar komma ihåg det här för att kunna läsa ut ur arabiskan. Genom att komma ihåg att det är två stycken dubbelven på varandra och sen två stycken ettor. Då säger man någonting om Allah i den där texten. Koranen nu då. Koranen är ju den här viktigaste boken, den heliga texten i islam. Och den anses totalt oändrad, alltså att det är Guds ord som står rakt i den där boken. Den är skriven på arabiska och det finns 114 suror. En sura är ett kapitel i Koranen. Koranen brukar läsas upp, alltså reciteras. Arabiskan, det anses vara det heliga språket. Men Koranen är ju också översatt, men då anses den inte vara en riktig Koran om den nu inte är skriven på arabiska. Surorna, de här kapitlerna, de är inte ordnade i någon annan ordning utan de är ordnade i längdordning. Så den kortaste texten först och den längsta texten sist i Koranen. Och recitationen, den är väldigt vacker, den är likt sång. Och den är så vacker att man brukar ha tävlingar i vem som kan berätta eller recitera Koranen på bästa sättet. Innehållet i Koranen nu liknar relativt mycket Bibeln och det gamla testamentet. Vi har alltså skapelsen, man berättar om hur man kommer till himlen och helvetet. Profeter och hur man bör leva sitt liv. Skapelsen och profeterna är liksom nästan helt samma som i den judiska texten och det gamla testamentet. Men det finns en hel del ändringar. Mohammed då? Det är kanske den viktigaste personen i islam. Och Mohammed är ju egentligen bara en helt vanlig människa. Han var den sista profeten. Det betyder att efter Mohammed så kommer det inte någon annan att prata om Gud, tänker man inom islam. Så det är Mohammeds ord som är liksom det som gäller. Och Mohammed fick Koranen berättad för sig och sen så skulle han bara berätta det vidare till alla andra. Så han är Guds sändebud. Gud valde ju faktiskt ut Mohammed till att vara Guds sändebud och det sista sändebudet. Så Mohammed är alltså och blir då naturligt en förebild för alla människor om hur man ska vara. Några vanliga regler, det här kommer vara den näst sista grejen vi går igenom. Matreglerna är kända. Vi har ett, att man, muslimen inte får äta griskött och två, att muslimen inte får dricka alkohol. Sedan har vi det här med halalkött. Halal betyder ju godkänt eller rätt. Och halalkött är ju kött som är slaktat på ett speciellt muslimskt sätt. Sen har vi klädregler och den mest kända klädregeln, det är ju att kvinnor bör bära slöja. Nu gör inte alla det och det här kommer vi gå igenom i ett annat klipp. Moskén då, den sista delen. Moskén vi ser på bilden här, det är moskén i Malmö. Och i den och i alla andra moskéer så är det gudstjänst på fredagar. Fredag är den här heliga dagen inom islam. Man ber också i moskén och det finns en imam, alltså en sorts präst i moskén. Männen och kvinnorna, de är avskilt i moskén som de ber på olika platser och det finns inga bänkar utan det är snarare så att man, det är som en stor, stor matta där alla ber på. Tornet som kom fram här uppe, det kallas för minaret och
Kupol är den där saken som brukar finnas med på en moské. Och så sist har vi här nu halvmånen som är alltså islams symbol. Yes, 8 begrepp här. Ni kan pausa, plugga på de här begreppen. Annars har vi källorna här och vi har bildkällorna här. Yes, tack för idag.